Tja tja, då är det Gretchen här och jag är här på chock för en kväll och just nu håller jag på att få mitt hår stylat utav självaste Daniel Lindmark, min assistent och allt i alla hand ser ni där. Ja. Ja, så här är det, det är kväll kväll, jag kommer spela lite musik här, vi har fantastiska erbjudanden för alla inbjudna och kanske om man ser det här så kan man vara inbjuden också. Man får bara säga Gretchen is in the house när man går in genom dörren och då är man inbjuden automatiskt, så kan det vara. Så vansinnigt välkomna, eller ja, så är det här i kändisbranschen och i modebranschen och alla branscher. Så ja, så är det med det, som det är med det. Så puss och kram från Gretchen, hoppas ni har en härlig Pride i Göteborg. Ja, yeah, happy West Pride från Gretchen. Och Daniel. Ja,